ringer och pratar om Rosshallen med en trevlig man. Och sen ringer Kjell också, är väldigt rolig. Varför ringer du inte på dörren då? Varför ringer du mig? Nej, det var bara du Holly. Jaha, okej. Okay. Bubba Holly. Ja, det var helt. Jag heter Per Gunnarsson. Det är nämligen så här. Visste du tidigare ordförande för Rosshallen i Guldsmedshyttan? Ja, det är länge sedan. Jo, för att jag var där tidigare idag med en kompis och vi upptäckte att det var fel på toaletten. Att det kan bli stora vattenläckor och sånt. Men du har alltså ingenting att göra med dem längre? Nej. Hur kommer det sig att du började med Ross? Hallen? Nej, men du, vem är du, säger du? Jag heter Per Gunnarsson. Du ringer från ett hemligt nummer. Vänta. Du, jag vill... Jag har pratat med Telenor om det här. Och jag har... Jag är alltid intresserad av att snacka med dig. Men det har blivit något fel på telefonen. Vill du prata med honom nu? Säger du? Hallå? Vad säger du? Ja, en gång till. Vad sa du? Du verkar vara psykiskt sjuk. Va? Nej, men nu... Va? Har jag varit uppe hos dig och bankat på dörren? Har du? Du har hållit på. Och varit stor. Varför? Anonym. Varför ringer du inte på dörren då? Varför ringer du mig? Jag har inte ringt dig. Har du ringt till mig? Nej. Är det ett gott föredöme för barnen? Nej, nu vet jag inte vad du snackar om. Är du en kärring som inte går ut och pratar? Vad säger du? Är du... Kom ut nu. Vad ska jag gå ut och göra? Varför vågar du inte öppna dörren för? Jo, om du har ringt på dörren så har jag öppnat. Nu är det tuff igen, va? Nej. Nej. Men då kan du ju gå upp på altan och ringa på dörren så ska jag komma och öppna. Hur ska vi kunna vara vänner om du ljuger för mig? Nej, ja. Jag förstår inte. Håll käften när jag pratar. När du ringde i natt, då gick du över gränsen. Jag har inte ringt dig i natt, så du måste ringa till fel nummer. Du? Du? Ja? Kan hålla tyst nu, så ska jag berätta någonting för dig. Du har ringt till 10-åringar klockan 11 på en fredagkväll och sagt att du ligger i naken i sängen. Nej. Kära du, du måste ringa till fel telefonnummer. Hej. Jo. Hej. Du. Ja, det har du visst gjort. Du pratar just nu med polisen. Vad sa du? Du pratar just nu med polisen. Jaha. Nu ligger du riktigt risigt till. Ja. Precis. Men, du kommer inte att slippa undan med böter. Det här är ett fängelseärende. Ja, men du... Då, vad heter den, ber jag dig att polisen, att du skickar dem hit till mig då? Mm. Det här är ett fängelseärende. Ja, det kanske det är, men du måste se till att du, i så fall att polisen får komma hit då. Yes. Tack för att du ringde.
Ja, men jag har inte ringt dig. Det är men du nu, som nu har ringt. Nu ska jag gå och sova. Godnatt med dig. Du? Hallå? Ja. Jag Men du, det här, jag tycker det är ett litet otrevligt samtal det här. Mm. Men vem är du då? Och sen gillar jag inte att det rings från ett hemligt nummer. Tänkte. Nej, Jonas tänkte. Vad sa du? Du verkar vara psykiskt sjuk. Nej, Jonas tänkte. Jonas? Du har inte ringt till någon Jonas. Jag kommer terrorisera dig idag. Jag kommer terrorisera dig på nätter. Du ska inte få en lugn stund. Nu är min stund kommen. Förbered dig på att jag kommer. Men du får ringa om. Det hörs så väldigt dåligt. Jag hör har du problem med vad du säger. Har du problem med toaletten? Vad sa du? Med? Har du problem med toaletten? Nej. Har du toalettproblem? Nej. Har du haft några problem med toaletten? Nej. Jag stalking kallar jag det för. Vad sa du? Är du klar nu? Ja. Inväntar du på ditt familj för att nu är du på gång. Nej, men du, vi avslutar nu. Vi kommer ingenstans med det här. Ska jag komma upp till dig? Jag ber dig att du får skicka polisen till mig då. Du? Då kommer jag upp till dig. Ja, vad kommer upp? Jag förstår inte. Men detta skiter fullständigt i vad du tycker. Det kommer du få reda på. Ja, men vem är du? Nej, Jonas Tente. Jonas? Nej, Jonas Tente. Jonas Tente. Jag vet inte. Jonas Tente. Jonas jag Tente. Känner inte dig. Jonas Tente. Jag känner dig inte. Jonas Tente. Nej. Jonas Tente. Ja. Vi avslutar samtalet nu och du får väl skicka polisen då. Men nu ska jag gå och sova. Jättebra, tack för att du ringde. Jag spolar ner honom i slutet. Hallå. Och glöm inte tummen upp och prenumerera och trycka bell och allt vad ni kan göra här nu. Eurocop.nu. Alla samtal finns osensurerade på lunacop.se.